Jag har nog bott i Stockholm så pass länge att jag är lite van sådär och känner att jag kan sitta på en middag med fem Stockholmstjejer utan att känna mig som ett freak. Men så var det inte när jag flyttade hit utan jag tyckte det var hemskt. Jag tyckte det var vidrigt. Jag kommer ihåg, jag kunde inte förstå hur jag någonsin skulle kunna känna mig snygg och cool i den här hemska stan där alla tjejer hade perfekta blanka tofsar. Då hade de höga boots med spetsig tå, perfekta jeans. Allting satt liksom, var så välvårdat och perfekt på något sätt på alla Stockholmstjejer. Och vad var skillnaden då från din stil då? Men då var det mer liksom att jag var nog lite softare i min stil och tyckte att man kan se ut på ett sätt ena dagen och köra en stil andra dagen. Och lite mer så här, bara ett gammalt modeoffer från Göteborg som sätter på sig det hon gillar. Och så är det ju fortfarande. Men jag har kanske lite mer självförtroende i det idag. Tror du att man har förkärlek för kläder och märken och designer som kommer från sin hemstad? Ja, det tror jag absolut. Jag älskar Göteborgsmärken och Göteborgsmusik och kanske ännu mer när man flyttar ifrån sin stad skulle jag nog säga. Är man nostalgisk då? Ja, absolut. Och jag är hemma ganska mycket. Hela min familj bor kvar där och ja, min lillebror är en riktig Chalmerskille med Göteborgsstil som är jätteskön och min stora syster har i och för sig precis flyttat därifrån, men resten bor kvar. Kommer du bo i Stockholm för alltid? Bra fråga. Jag har funderat ganska mycket på det. Jag tror inte det. Jag skulle absolut kunna tänka mig att flytta tillbaka till Göteborg. Jag tycker det blir allt bättre. Jag får bara hitta ett roligt jobb. Det är lite problematiskt. Eller så man blir rockstjärna kanske. I seglarskor. Men om du hade bott i Göteborg, hade din stil sett likadan ut? Ja, det tror jag. Jag kan mer bli anti alla de här modebloggtrenderna och liksom alla går runt i turban ena veckan och fula ankelboots den andra liksom. Jag sätter inte på mig det för det, utan många kanske då kan tycka att det är lite tråkigt, men jag klär mig liksom snarare efter det jag verkligen tycker om och det jag vet att jag passar i än att gå på de mest korkade trenderna, vilket jag också gör ibland, men.